Vänta, nu ska vi se. Nu sänder jag. Ta och reload. Nej, vänta, fine. On där. Ja. Vänta. Ja, det är som en vanlig videokamera, eller så. Ja, men skillnaden att jag kan sända den till alla. Nej, kom in jävla röst! Ja, men hör du att det är fördröjning? Hör du fördröjning? Ja. Där. Jag snackar 3 sekunder så. Vi ska se. Ja. Men det funkar i alla fall. Ja. Ja. Det var en felinställning du hade där. Ja. Jag hade inte tryckt att det skulle börja. Så att nu, men nu vet jag inte om detta blir savat också. Nej, det blir nog inte. Det blir för stort. Ja, men det är... Nej, Nej, vänta, jag ska stoppa det här nu.